Blixtlåset är på. Nu ska vi markera, eller för allra först ska ni kontrollera så att den har rätt bredd. Och det står på sidan 9 hur bred den ska vara. Så tänk på det. Först kollar ni bredden så den är rätt. Sen ska vi skära ut den som jag har gjort här på den sidan. Och då markerar vi först. Det står också på sidan 9. Ni mäter från ena kortsidan och in, det vill säga ska ha mitten. Sen från den linjen så är det mitten och så ska ni ha lika långt på var sida om. Står också i mönstret hur långt det ska vara. Från den kanten sen ska ni dra en linje från den hörnan ut till hörnan där. Likadant på andra sidan. Från den kanten ut till hörnan. När ni har ritat, som vanligt, så syr ni en åttondels inch innanför. Och sen klipper vi bort detta. Antingen klipper man eller skär. Det gör ni precis som ni vill. Just nu här var det enklast att klippa. För att komma till nästa steg. Och då klipper ni ju på den vita linjen där ni har ritat innan. Så ni klipper inte där ni har sytt, utan ni klipper där ni har ritat. Sådär. Nu har ni blixtlåsbiten som den ska se ut. Och den ska nu sys fast i den som vi gjorde bottenbiten. Där ska ni lägga den räta mot räta med kanten. Och klämma fast den lite där. Och den ska stämma. Kontrollera även att ni har dratt på klipparna så ni inte glömmer dem. För då är det svårt att öppna sen. När ni har klämmat ihop så syr ni en söm här. 3/8 inch. Alltså 3/8 inch här. Så ni tänker på det så ni får rätt mått. När ni har sytt det. Nu ser ni att jag har sytt, va? Så ska vi ta fram det här side strip binding. Viker den på mitten. Syr fast den från den sidan där blixtlåset är. Ni ska se blixtlåset. På den sidan sätter ni fast er binding. Och sen syr ni den igen. Och då syr ni ytterligare en gång 3/8 inch. Sen syr ni en som är 1/4 och en som är 1/8. Bara för att trycka ihop det lite så det inte blir så tjockt sen. För när ni har sytt fast denna så ska ni vika över den kanten. Så här. Inte vika runt den utan vika över den. Och sen syr ni fast den med en stickning ute i kanten. När den är gjord, gör ni likadant på andra sidan. Så ni får ihop den så det blir som en rund cirkel. Lycka till!